Moderaternas svar på interpellation 65 av Sten Bergheden, Moderaterna, angående nedgrävning av elledningar. Ordet går först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Sten Bergheden har ställt två frågor till mig. Den första frågan är vad jag avser att göra för att stärka äganderätten för landets markägare då nya ledningsgator planeras och ska byggas i Sverige. Den andra frågan är om jag avser att ta någon form av initiativ för att tvinga elbolagen att bygga mer markkabel istället för nya luftledningar. Äganderätten är grundlagsskyddad och det är självklart viktigt att den som äger mark tryggt kan förfoga över den. Samtidigt kan det ibland vara nödvändigt att göra inskränkningar i den enskildes äganderätt om det behövs för att angelägna allmänintressen. Elektricitet anses ofta vara ett sådant allmänintresse och därför finns det regler bland annat expropriationslagen och ledningsrättslagen som möjliggör framkomlighet för elledningar även om ett nätföretag inte skulle komma överens med enskilda markägare längs den tillståndsgivna sträckningen. Sverige står inför stort behov av ökad tillgång till el i framtiden. Både genom ökad produktion och kapacitet i elnät vilket medför att nya anläggningar kommer behöva byggas. Samtidigt är det givetvis viktigt att det byggs på rätt plats och utformas på lämpligt sätt för att bland annat minska konflikter mellan en anläggning och motstående intressen, exempelvis privata markägare. Det är Affärsverket Svenska Kraftnät och nätföretagen som planerar och driver elnäten i Sverige. Energimarknadsinspektionen prövar enligt reglerna i ellagen företagens ansökningar om nätkoncession för ledningar med högre spänning. Luftledningar och markkablar har både sina för- och nackdelar, exempelvis avseende driftsmässiga aspekter och olika typer av miljöpåverkan. På högre spänningsnivåer erbjuder luftledningar dock flera fördelar som är önskvärda. Det medför förvisso i regel större markintrång och kan innebära en större påverkan på vissa motstående intressen. Men luftledningar är väldigt driftsäkra och framförallt betydligt lättare att felsöka och reparera när något problem väl uppstår. Luftledningar har också en längre teknisk livslängd och det är lättare att göra ändringar på, exempelvis om spänningen behöver höjas eller sträckningen justeras. Det är dessutom ofta billigare att bygga, vilket i slutändan medför lägre kostnader för konsumenterna. Frågan om vilken teknik som lämpligen bör användas för en given ledning och i vilken sträckning den ska dras måste naturligtvis avgöras för en enskilt fall utifrån de aktuella omständigheter och möjligheter samt också bedömas mot hur ledningen påverkar sin omgivning. Om markkablar eller luftledningar ska användas kan vara skiftande i olika situationer och miljöer och det bör därför vara upp till nätägaren och prövande myndigheter att avgöra vad som är lämpligast i varje enskilt fall. Enligt miljöbalken ska verksamheter lokaliseras till den lämpligaste platsen och med bästa möjliga teknik som rimligen kan krävas ska användas. Berörda markägare har rätt att komma till tals i både planerings- och ansökningsprocessen. Regeringen anser att den nuvarande regleringen på ett ändamålsenligt sätt ger markägare skydd och möjlighet att uttrycka sina synpunkter på en verksamhet samtidigt som det finns nödvändiga verktyg för att kunna bygga ut samhällsviktig infrastruktur. Hur den infrastrukturen ska utformas bör lämnas dels till det som driver näten, dels till de tillståndsprövande myndigheterna. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Sten Bergheden, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack för svaret. Även om det inte var det svar jag hade önskat av en regering som har ett tydligt uppdrag att just stärka äganderätten. Bra att ministern ändå konstaterar att äganderätten är grundlagsskyddad. Men i sitt praktiska arbete verkar inte regeringen bry sig om just det. För ministern skriver ju faktiskt också här i svaret och säger här i talarstolen. Regeringen anser att den nuvarande regleringen på ett ändamålsenligt sätt ger markägaren skydd och möjlighet att uttrycka sina synpunkter. Så skriver ministern i svaret. Hur infrastrukturen ska utformas bör lämnas dels till de som driver nätet och dels till tillståndsprövande myndigheter, fortsätter ministern. Inte ett ord om en stärkande äganderätt för just de som faktiskt äger marken som man har tänkt att dra ledningarna över. Och det var ju egentligen anledningen till interpellationen. Inte att få ett svar på vad nätbolagen vill göra och att regeringen inte har tänkt att göra någonting åt situationen. Så regeringen, fru talman, anser tydligen att nätbolag och myndigheter kan fortsätta att just köra över markägare och äganderätten runt om i landet. Regeringen sitter just nu, om man inte är klar,
just i förhandlingar om äganderätten. Och jag hoppas att ministern här idag hade haft ett bättre förslag. För jag hade hoppats att de förhandlingarna hade resulterat i någonting som hade gjort att ministern kanske hade ändrat sitt och justerat sitt svar idag. Fru talman, äganderätten är just grundlagsskyddad. Och då borde ju också markägarna ha bättre juridisk skydd och hjälp vid tvistemål. Samhället borde bättre utreda också vilka alternativ som dragningen kräver och vilket andra alternativ som finns för att få fram ledningen. Man ska enligt miljöbalken välja bästa teknik, det vill säga mer markkabel än luftledningar, minskar skyddsavstånd och intrång. Idag bygger man helst luftledningar. Man har olika anledningar till det. Men en sak är enkelt. Det är enkelt och det är lite billigare att bygga. Och man har också påstått att det är mindre bekymmer med detta, vilket inte stämmer. Man borde också höja ersättningar kraftigt till de drabbade markägarna. En del av de här segdragna förhandlingarna är ju just överklagande och rättstvister som drar iväg. Det är klart att markägare blir överkörd när du kommer in och plockar mark av dem och dessutom inte betalar med kanske 1,25 av värdet, vilket äts upp på ett antal år rätt snabbt. Man drar heller inte ledningar i statliga skogar och statliga reservat. De är nämligen skyddade, men de är inte grundlagsskyddade som enskilda markägarens äganderätt är. Men här låter man staten och länsstyrelser och annat inte få dra genom statens skogarna och marker. Däremot kan man gå runt reservatet så att fler enskilda markägare drabbas. Det är helt okej, för man hotar bara markägaren med att okej, antingen så går du med på detta eller också kör vi över dig i rätten, för vi får alltid rätt i sista änden ändå. Jag hoppas ändå att de här förslagen finns med i den äganderättsöverenskommelse som kanske inom kort kommer att presenteras. Att man verkligen stärker upp äganderätten, vilket var kravet från riksdagen. Ministern påstår också att det är mindre skador på luftledningar, vilket inte är sant, enligt en rapport från NTCSO. Markkablar har färre fel per kilometer än luftkablar och dessutom högre tillgänglighet. Jag rekommenderar att ministern kan läsa den rapporten. Danmark har dessutom tagit beslut om att alla nya ledningar ska byggas med markkabel. Det finns säkert undantag i Danmark också, men Sverige kanske borde titta på vad Danmark gör i den här frågan. Så vad tänker magistern göra åt stärka äganderätten från luftledning? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, varsågod. Tack, fru talman. Och precis som interpellanten själv säger i talarstolen så har Sverige ett starkt skydd för äganderätten. Precis som interpellanten också nämnde så har vi över tid ökat ersättningen till de markägare som blir utsatta för markintrång tack vare angelägna intressen. Sten Bergheden tror att han själv vet bättre än Svenska kraftnät hur ledningarna ska dras. Han vet bättre än Energimarknadsinspektionen hur det ska dras. Och han vet bättre än domstolar hur det ska dras. Och beviset för Sten Berghedens allsmäktiga vishet på området, det är en lösryckt siffra från en rapport. Det finns en mängd olika faktorer som gör att luftledningar är ett bättre alternativ för den som drar en högspänningsledning. Och det finns väl dokumenterat i forskningen och det finns också ett antal vägledande domstolsbeslut på den frågan. Så det är ju ingenting vi behöver diskutera i riksdagens talarstol. Men jag har en fråga till Sten Bergheden. Jag har faktiskt två frågor till Sten Bergheden. Det är ju så att Sverige elektrifieras. Vi ska bygga ut ny kraftproduktion. Vi ska göra en klimatomställning. Vi ska bygga batterifabriker. Kanske till och med i Sten Berghedens egna valkrets. Alla de här projekten behöver elledningar. Idag tar en elledning motsvarande mellan 8 och 15 år att bygga. Hur mycket längre tid tror Sten Bergheden tar med hans förslag att bygga elledning? Och hur mycket längre ska Västsverige kunna få vänta på att en ny batterifabrik ska byggas eller ny elproduktion kommer på plats? Sen har jag en annan fråga till Sten Bergheden. Runt om i Sverige har ju moderata kommunpolitiker stoppat vindkraftsparker och annan ny elproduktion. Man har stoppat elledningar. Jag undrar, kan Sten Bergheden nämna en enda moderatstyrd kommun
som inte har stoppat en elledning. Tack för det. Sten Bergheden, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Och tack, minister, för svaret. Det är ju lite märkligt att stå här och förklara för ministern vad som har hänt. Det är klart att ministern har ett problem med att bygga nya ledningar från norr ner till söder. När man stänger av två kärnkraftverk i Ringhals och för sen skapar problem i hela södra Sverige med de gigantiska höjningar av elpriser och annat. Och så står man och lyfter över frågan till oss. Ni har ju skapat detta problemet. Ni har skapat kraftbrist i södra Sverige. Och nu räknar ni med att dra nya ledningar, vilket är nödvändigt för många olika delar. Men då bör man väga in också att man tar hänsyn till markägarna och äganderätten på de här nya ledningarna. Men det är ni som har skapat elbristen. Det är ni som har skapat det stora behovet av de stora ledningarna här i landet. Jag vet ju också i min egen valkrets hur ni aktivt jobbar från regeringen och myndigheter att stänga ner de småskaliga vattenkraftverken. De producerar inte så mycket, men de bidrar ändå till den här. Det är klart att stänger man ner kraft och ska dra ny kraft ifrån norra Sverige och sen försöker skylla den på den gamla regeringen, då har man problem. Och det ska man ha också när man bär sig åt på ett sådant sätt och sätter landet i en sån situation. Det är ju faktiskt också så att det är lite märkligt. Jag studerade detta fick. Det är faktiskt så att vi köper markledningar från Korea. Men Sverige kan inte reparera markledningarna själva. Utan vi får vänta in. Koreaner kommer med flyg till Sverige för att laga ledningarna. Det är klart att det tar tid. Det är klart att det skapar kostnader för markledningar. Det här är väl en sak som ministern skulle kunna kolla direkt. Varför inte vi kan ha ledningar i marken som vi klarar av att sköta själva och se till att reparera dem i den takten, utan ska behöva se till att det kommer personal från Korea till Sverige för att lösa detta. Vilken brist i situation också om vi hamnar i en krissituation. Om vi inte kan få hit folk och reparera våra ledningar. Det här borde ju ministern ta tag i omgående. Dessutom tog jag upp en annan sak här. Just länsstyrelser och kommuner, ja, de kan säga nej till elledningar. Men en markägare, han är den som drabbas hårdast i de här lägena. De går till och med runt reservaten för att regeringen vägrar att använda statliga skogar och statliga reservat att dra ledningar i. Det är lättare att köra över markägarna. Och att jag skulle veta bättre än kraftbolagen, det är klart att kraftbolagen är måna om att hålla detta. Man betalar en relativt låg ersättning, man kör över markägarna. Det är markägarna som får stå för kostnaden. Och då frågar jag ju ministern vad ministern har tänkt att göra för att stärka upp äganderätten i Sverige. Vilket är grundlagsskyddat. Men då har ministern inget svar utan hänvisar då till kraftbolagen. Att det är de som löser detta och regeringen sätter sig på läktaren och tittar på medan de kör över den ena markägaren efter den andra. Det är allvarligt. Och att jag vill gärna ha ett svar av ministern, fru talman. Hur ser du på att kunna faktiskt dra fram kraftledningar igenom reservat, statliga skogar och annat? Är de fredade för att ta ansvar nu när vi behöver nya elledningar på grund av dels nedstängd elproduktion men också för att vi behöver mer el och mer nät i Sverige? Tack, fru talman. Tack för det, statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig först bara rätta Sten Bergheden på en ganska viktig poäng. Vi har elöverskott i Sverige. Ungefär 35 terawattimmar elöverskott. 2010, när Moderaterna ledde regeringen, då hade vi underskott på el. Då är vi beroende av import. Idag exporterar vi el. Det borde Sten Bergheden glädjas åt. Sten Bergheden låtsas vidare som man inte känner till vad naturreservat är. Jag tror inte jag behöver berätta för Sten Bergheden att målet med naturreservat är att skydda naturen från ingrepp. Det är därför man inrättar naturreservat. Där tror inte jag att vi och Moderaterna har någon olika uppfattning, även om Sten Bergheden låtsas som så i fallet.
Sten Bergheden ställer en fråga till mig om äganderätten. Jag ska gärna svara på Sten Berghedens fråga. Ja, vi har det skarpaste skydd man kan ha för äganderätten. Den är grundlagsskyddad. Och den prövas i ett fristående och kanske ett av de bästa rättssystemen och domstolssystemen i världen. Prövas inte av mig, prövas inte av Sten Bergheden, utan av fristående domstolar i ett rättssamhälle. Det tror jag är en ordning vi ska vara glada för. Men jag noterar, fru talman, att Sten Bergheden inte svarar på någon av mina frågor. Och därför ska jag repetera dem så Sten Bergheden får en chans att fråga, svara på dem. Det var säkert bara ett förbiseende från Sten Berghedens sida. Eftersom han är så mån om att jag ska svara på hans frågor. Min första fråga är, finns det en enda moderatstyrd kommun som Sten Bergheden känner till som inte har stoppat en elledning? Och den andra fråga var, hur mycket längre tid kommer det att ta med Sten Berghedens förslag att bygga de elledningar som Västsverige behöver för sina batterifabriker eller för att bygga ut ny energiproduktion eller för att Northvolt ska bygga Europas största batterifabrik i Sverige eller Hybrid ska göra världens första koldioxidfria stål? För då bör ju företagen och näringslivet veta hur mycket längre tid måste de ha med i sin planeringshorisont för att Sten Berghedens förslag då riskerar att gå igenom. Tack för det, Sten Bergheden, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är klart vi behöver mer elledningar. Men det är just den här interpellationen är till för idag. Jag vill fråga ministern hur ministern har tänkt att just stärka upp äganderätten när vi ska dra fram nya ledningar genom Sverige. Och då hänvisar ministern till, ja, han litar på nätbolagen och myndigheterna. Det är väl just det som ägarna där ute som har sina marker inser. De sitter själva i rättegångar och har inte en chans att klara av de här delarna. Och i vissa lägen är det helt rimligt att i vissa lägen måste ju samhället gå fram. Men vad har de för skydd för sina grejer? Vad har de för ersättningar för sina marker? Och vad har de i grund och botten för grundlagsskydd för sina marker? Jag fick också svara ministern, fru talman, här. Naturreservaten är skyddade. Vi kan alltså inte gå igenom ett större naturreservat med en mark- eller luftledning. För de är mer värdefulla än vad alla marker är runt om hela reservatet som privata ägare har. Är det inte rimligt att faktiskt regeringen och samhället tar ett visst ansvar och bidrar i den här situationen än att man ska belasta landets markägare med mer intrång? Och det går att lägga mer markkabel. Men ministern avstår ju den biten också och lämnar över detta till, just det fru talman, myndigheter och nätbolagen att lösa detta. För den här regeringen tänker inte skydda markägarna, tänker inte stärka äganderätten, trots att detta var ett uppdrag från Sveriges riksdag att genomföra. Den här regeringen tänker inte stärka äganderätten. Tack, fru talman. Tack för det, statsrådet Anders Ygeman. Varsågod, slutanförande. Fru talman, tre gånger fick Sten Bergheden på sig och svara på två enkla frågor. Sten Berghed klarade inte att besvara ens en fråga. Jag har besvarat Sten Berghedens samtliga frågor. Det säger väl lite om hur stark Sten Berghedens argumentation är. Och även, fru talman, om Sten Bergheden vill göra tiden för elledningsdragningar längre. Även om han låtsas ha en annan process än den som regeringen har. Även om han låtsas om att grundlagsskydd inte är grundlagsskydd. Så har ju inte Sten Bergheden speciellt annorlunda politik. Hans förslag kommer att förlänga byggnadstiden av ledningar med kanske 2-3 år, vad vet jag. Sten Bergheden kunde ju själv inte svara på den frågan. Men Sten Bergheden vill ju att förslagen ska prövas i samma domstol. För Sten Bergheden vill att förslagen ska prövas på samma kriterier. Moderaterna vill inte att riksdagen ska göra teknikval för elledningar. Sten Bergheden vill inte att riksdagen ska göra teknikval för elledningar.
Det, fru talman, är någonting han bara låtsas att göra när han står i riksdagens talarstol. För han tror att han kan tillgodose någon enkel väljaropinion i hemvalkretsen. Tack för det.